Men du, det här, men jag vet ju inte hur jag ska uttala det här. Chiquitikawau. Håll i och häng med. Popmusik kombinerat med information om rostat bröd. Nu drar vi igång sista timman av Så funkar det någonsin. Chiquitikawau. Det här är Så funkar det. Så funkar det. Så funkar det. Så funkar det i P3. Söt potatiskaka. Chiki fika wa. Anders, I call from a radio show in Sweden called the, That's the Way It Works. Howard? Yes. You're speaking to the Ministry of Defense? Yes, that's correct. So funkar det. You goes up, you goes down. You're listening to Peter. Well, I can't promise. Hjärtligt välkommen till Så funkar det! Mike Pedicin, burnt toast and black black coffee. Så här skriver signaturen Reblo från Sundsvall. Tjena Reblo. Jag känner 5 personer som fyller år den 16 maj. Någon här inne som fyller år den 16 maj? Nej, det var ingen. Ingen. Det tycker jag känns som en mycket vanlig födelsedag, skriver Reblo. Men vilken dag är egentligen den dag som det föds flest människor i Sverige? Och Ola ringde till Statistiska centralbyrån för att få ett snabbt svar på denna ganska enkla fråga. Befolkningsstatistik här, vad går dig? Ja, hej. Hej. Vilken dag föds det flest barn på? Det är så här att vi har en statistisk årsbok för Sverige. Så... Jo, det var så här under år 2001 inträffade alla flest barnfödslar måndagen den 23 april. Okej. Okay. Och det var 327 barn. Okej. Okay. ITB, då rikets totalbefolkning. Alltså ja, alla. Det fick jag ju svaret. Ja, men det rapporteras ju in då alla födda barn under året, va? Mm. Så det sammanställs ju där, men det kommer ju då ska jag avbryta eller? Hon är ju jättesnäll. Och så har vi då tagen för att och vad mycket hon kan om statistik. En deltabell med 100 dagarna flest antal födda. Måndagen är 23 april då. Undrar vad man ska käka ikväll. Någon snabb rätt kanske. Diskatäng. Eller så tar jag en pizza bara. Fyra en film. December var då det lägsta. Jag kan ju käka ut också. Alltså de dagar som är minst antal fan, födda. Fan, Åsa på jobbet. Många av de dagarna är lördag söndag. Jag kanske ska fråga Åsa. Det är så planerad. Nej, det skulle jag låta. Vad sa hon? Vad sa hon? Vad ska jag säga nu? Ja, just det. Ja. Ja, att man lägger det hela på en arbetsplats. Ja, det lägger man ju. Alltså planerade förlossningar lägger gode man ju på en lördag söndag. Kom igen. Men, ja.
Jag har väl inte kanske... Sluta prata. Men som sagt var... Tyst. Som vi skriver i pressmeddelandet... Sluta prata nu. Och jag kanske Sveriges barnmorskor har ett finger med i spelet. Aha, okej. Okay. Att de styr lite där. Ja. Så får vara lediga på helgerna. Men då har jag väl fått svar på frågorna. Den 23 april så föddes det flest barn. Ja. Okej. Okay. Mm. Tack så mycket. Tack, hej. Hej. Den 23 april alltså. Och vi vill tacka SCB, Statistiska centralbyrån, för att de alltid har haft väldigt stort tålamod med oss när vi har ringt. Ja, och vi vill tacka Ola Norén som har gjort det fantastiska inslaget.